EU-toppmötet för utrikesministrar, där även USAs utrikesminister John Kerry medverkade, skulle handla om brexit och terrorism. Men kuppförsöket i Turkiet hamnade högst på dagordningen. Under de närmaste tre månaderna ska EU och Turkiet se över avtalet om flyktinghantering. och Frågan är hur kuppförsöket i Turkiet påverkar. EU vill ha garantier för yttrandefrihet och rättssäkerhet i Turkiet samtidigt som Turkiet efter kuppförsöket har frihetsberövat 9 000 personer och överväger att återinföra dödsstraff.